Svetrau, hur kan det användas? Och det är ju då fråga om register. Och därför har vi här Helene Treff som arbetar på barnkirurgen i vanliga fall och är doktorand även där och just använder detta som ett verktyg i sin forskning. Jag tänkte börja med att slänga upp det här begreppet centralisering och lika vård för alla. Centralisering är ju ett ord och ett arbete som görs inom många verksamheter på många kliniker. Och målet är då att man ska ha tillgång till högsta möjliga kompetens inom vad det nu än kan vara, vilken diagnos eller tillstånd. Om man tänker centralisering vid till exempel cancerkirurgi så har vi ju där ingen fokus på tid, utan det handlar om att man elektivt ska planera vissa ingrepp på en annan ort än där man kanske bor. Men vid akut traumavård så är ju tiden en viktig aspekt. Och då är frågan, kan vi erbjuda lika vård för alla oavsett vart man bor när det handlar om det akuta omhändertagandet vid trauma? Jag heter som sagt Helene Treff och jag är doktorand och jobbar på barnkirurgen i Lund. Jag ska prata lite om barntrauma i Sverige, lite kort här. Och barntrauma står för 1 miljon dödsfall per år globalt. Trots mycket preventiva åtgärder så är det fortfarande så att i Sverige har vi trauma som orsak till 1 av 5 dödsfall och 1 av 6 inläggningar på sjukhus. Målet är såklart att minska mortaliteten och morbiditeten efter trauma, och många studier har visat då att en välstrukturerad traumavård kan öka risken för ett bättre utfall efter trauma. Och det pratas ju mycket om det när man diskuterar traumacenter och så vidare. Jag har använt mig av data från Svetrau. Svenska traumaregistret har ni kanske hört talas om. Det är ett prospektivt nationellt register som inkluderar större trauma. Och vad är då större trauma? Jo, man använder sig av NIS, New Injury Severity Scale, som går upp till 75. Men 15 poäng är en vanlig gräns för allvarlig skada. Och för att få en liten känsla för vad det kan innebära så... Ett av våra fall från vår forskning var då ett barn som hade en svår lungkontusion, en svår mjältskada och en allvarlig humerusfraktur. Och den patienten hade NIS 17 poäng. Så att det är ju i det lägre spannet av den här traumapoängen. Så det är alltså det är större trauma, större skador som involveras och inkluderas i Svetrau. Svetrau har en opt-out approach, vilket gör att det är många som blir inkluderade istället för då en opt-in. Tyvärr så är det inte helt optimal täckning än. 2018 hade man 65% täckning i Sverige. Så det kan absolut bli bättre, men det finns enormt många parametrar och enormt många fördelar med den här datan som då baserat på trauma i Sverige. Vårt fokus i den forskningen vi gjorde som publicerades förra året var transporttid. Så att hur lång tid det tog att transportera patienten från att traumat rapporterades in till 112 till att patienten ankom på sjukhus den tiden. Den här bilden är lånad från en studie som publicerades 2020, och jag tycker att den illustrerar fördelningen av våra sjukhus i Sverige väldigt bra. Alla rutor är då våra sjukhus och ringarna illustrerar hur långt man kan ta sig på en timme. Där de rosa röda ringarna är lufttransport och de gula ringarna är marktransport. Och inom trauma pratar mycket om golden hour, och då blir det här väldigt aktuellt med hur långt kan man faktiskt ta sig på en timme. Och i centraliseringsfrågan, traumacenter, kan vi erbjuda lika vård för alla? Spelar det någon roll om man blir påkörd av en bil på Möllan eller långt ut i skogen med många, många mil till närmsta sjukhus? Vi inkluderade alla barn under 18 år under en 8-årsperiod mellan 2012 och 2019 med primärt fokus 30 dagars mortalitet. Alltså hur många dog inom 30 dagar efter sitt trauma? Och då inkluderar vi nästan 600 barn. Mediantransporttiden var 51 minuter, så ganska stor andel av den här golden hour, om man nu pratar i de termerna. Och 56 patienter, alltså nästan 10%, dog inom 30 dagar efter sitt trauma.
Efter att vi justerade för många variabler, och här är ju fördelen med Svetra och att det finns otroligt många olika variabler att titta på. Vi kollar på kön och ålder, ASA, klassificering innan traumat, alltså var det helt friska barn eller var det barn som hade underliggande sjukdomar som kunde försämra utfallet av den anledningen. Och NIS då, det här traumaskadesystemet, poängsystemet. Och då kunde vi inte se något samband mellan en längre transporttid och 30 dagars mortalitet. Däremot hittade vi en lägre mortalitet bland patienter som vårdades på universitetssjukhus, alltså en högre sjukhusnivå, och inte så oväntat en högre mortalitet bland patienter med högre NIS, alltså allvarligare skador. Så lägre mortalitet på universitetssjukhus, högre mortalitet hos patienter med svåra skador. Så i vår studie, baserad på den här datan från Svenska traumaregistret, så kunde vi inte se att längre transporttid skulle vara ett hinder för centralisering av barntraumavård. Men det finns såklart jättemånga aspekter att ta in i detta. Hur är den prehospitala kompetensen? Vad gör man för stabiliserande åtgärder prehospitalt innan de kommer till sjukhus? Och så vidare och så vidare. Svetrau är ett väldigt bra register, upplever jag. Det är lätt att få tillgång till datan och de är väldigt hjälpsamma, så att jag kan varmt rekommendera att använda den datan om man är intresserad av att forska på trauma.